FEI Europeans 2017 on Horse and Country is sponsored by Amerigo Saddles. Hej Therese. Hej. Trevligt. Kul att träffa dig. Ja. Vi har aldrig sett förut. Nej. Eleanor heter jag. Vilken trevlig runda du hade. Det var en trevlig runda. Synd på misstaget. På missarna och du låg på 78 fram till dess. Ja. Men du har ju i alla fall kapaciteten till att komma upp där, vilket är väl skönt bara det. Sen är det ju jobbigt att, jag hörde lite på intervjuerna innan, det är jobbigt att tjata om det här jäkla misstaget hela tiden. Men okej, det är en fantastisk häst. Du jobbar som chefsberidare i Tyskland på ett stall. Ja. Och det har du gjort under många år. Jag har varit där i 5,5 år nu. Mm. Och vad kommer du säga att du hamnade där? Ja, alltså jag måste säga att jag har varit i Tyskland nu i 14 år, eller 14 och ett halvt år. Så att jag har varit i ett par andra stall innan. Men jag tänkte att när jag var 20 så tänkte jag att om jag ska lyckas lära mig att rida lite så vore det kanske bra att komma utomlands. Och så lyckades jag få den möjligheten. Och så då tog jag den. Jag tänkte först och främst var tanken ett år liksom. Men sen märker man ju liksom efter varje år hur långt man har att lära sig. Så att det har blivit några år till om man säger så. Ja. Och vad kul att du får möjligheten att ta fram en sån här fin häst. Ja, det är ju absolut. Alltså det är ju jätteviktigt. Utan en häst med mycket kvalitet så kan du aldrig få chansen att vara med på sånt här mästerskap. Så att jag är jätteglad att jag, liksom, att jag har fått behålla honom under den här tiden och liksom möjlighet att utbilda i lugn och ro och göra det. Så det är jag jätteglad för. Och kommer du få behålla honom under en längre tid framöver förhoppningsvis? Ja, jag hoppas det. Jag har inte hört något annat. Men you never know. Alltså, men det finns ingenting som tyder på något annat just nu. Så jag hoppas på det. Ja, okej. Okay. Vi håller tummarna för Patrik nu som är den sista ryttaren. Och så, det gör vi verkligen. Så får vi se hur långt det räcker individuellt också. Ja, då får vi se. Ja, tack snälla. FEI Europeans 2017 on Horse and Country is sponsored by Amerigo Saddles.